Vad var det med den där skattesmällen som man läste om? Ja, alltså det här var, jag samarbetade med en manager, och han hade i sin tur skatterådgivare och en advokat. Mm. Och de gjorde ett upplägg som de trodde att det skulle fungera som elitidrottare boende i Sverige. Mm. Men det visade sig att skattemyndigheten hade en annan åsikt då. Det gick inte något bra. Jag fick betala 8 miljoner i skatt. Och skattetillägg och straffavgifter. Så ja, det var jättejobbigt. Nej. Men du menar att du fick en skatteskuld på 8 miljoner? Och det var ju mer än vad jag hade tjänat under de åren. På grund av då skattetillägg, straffavgift och sådana saker. Så det var tufft. Men. Inte gråta över spilld mjölken, som man säger. Vad får man göra om det är 8 miljoner liter? Ja, eller hur? Om jag nu ska bli skidstjärna eller vad jag nu blir efter de här 3 dagarna. Vad får man i prispengar? Jag tror att det är minimum 30 000 schweizerfranc. Det är så att säga att du vinner en världscuptävling, så får du i runda slängar 120 000 kronor då. Okay. Ja, i början så fanns det ju inte prispengar, utan det kom liksom i mitten av min karriär. Mm. Men då hade man förhandlat fram med pjäxor, skidor, stavar, briller, bonussystem. För vann man VM så var det värt så mycket mer än om man vann en världscuptävling och sådana saker. Och dina pengar som du har tjänat kommer ifrån företag som har fått förknippat med dig? Exakt, ja. Mycket mer än prispengar. Ja, absolut. Den första, eftersom jag sa, prispengarna kom inte in förrän 95-96. Och det var ju när jag redan hade flyttat ut från Sverige. Och nu gäller det, Pernilla. Nu har du chansen. Nu kan du bli historisk. Jag hade ett samarbete med Risi Frutti en gång i tiden. Kommer du ihåg det? Ja. Och kom igen då. Var är du? Ibland tänker jag på dig när jag ser en Risi Frutti. Det var liksom... Du var så mycket Risi Frutti. Ja, för den fanns inte innan på den svenska marknaden. Nej. Så de tog hjälp av mig att introducera den på svenska marknaden. Men jag fick frågan, vill du ha per såld förpackning? Eller vill du ha liksom ett fast arvode? Och du förstår ju. Säkerheten själv. Nej, vi tar en fast liten summa. Nej. Och det gick ju från 0 sålda till 10 miljoner, tror jag, sålda förpackningar på 1 år. Så det hade varit bra med så här 25 öre eller något. Det var nog helt absurda pengar hade blivit. Men allt i livet är ju inte pengar. Ja. Titta bara, vi står här och grillar korv. Exakt. Liksom, mitt ute i vildmarken. Ja. Det är rikedom det. Ja.